Okej, så allihopa, nu tänkte jag visa lite hur det ser ut här i vårt fina område på Frogner. Här bredvid mig har vi Helle som går med mig, och nu kommer en bil som vill köra hem mig. Här kan man i alla fall hoppa på tricken som tar oss till Majorstuen, och där brukar vi träna. På andra sidan så där får vi in till byn, typ stan och sånt. Här ser vi kaffebränneriet, och jag vågar inte prata när jag går förbi där, för då kan folk tänka att jag är konstig som pratar med en kamera. Men där kan man i alla fall kosa med kaffe. Nej, och nu är solen i moln, men det är egentligen jättesoligt här. Och som ni kan se så har vi även asfalt. Har ni det eller? Nej, jag tänkte väl det. Och nu svänger vi av här på våran fina gata. Lite längre fram där bor vi. Så vi kan vända oss om lite sakta så här och se hur det ser ut. Ja, så. Och nu pratade jag med tillgjord röst, kommer jag just på. Men, ja, så. Men ja, det här är ungefär hur vi bor. Ni ser det ganska faktiskt fina hus här. Det enda som är lite, vårt hus ser väldigt fint ut på utsidan, men insidan är väl inte så där jättefager kanske, för att vi har kommit fram till att det måste vara ett omgjort hotell, för att det är heltäckningsmatta och hela babadäng tjohajsan högt att säga. Ja, men nu kan man typ se, fast jag vet inte om det syns så bra i kameran, men där framme kan man i alla fall se våran hotellingång. Ja. Och nu har solen totalt gett upp, fast vi ville filma när det var sol här. Men ja, det går inte att göra så mycket åt det. Det här kanske inte blir så roligt att se på, men som en liten gångtur. Ja, här har vi ju faktiskt ett Statoil rakt utanför dörren, men priserna är väl inte helt OK kanske. Nej. En cola kostar typ 40 norska kronor där, och det är ju typ hur mycket som helst i svenska, så det är inte värt det. Men nu, där framme är ett gult hus och det ser ut som en hotellingång, och där bor vi. Så det var väl det jag ville visa i den här filmen. Där är vårt hus! Woohoo! Och så har vi de här råkonstiga träden som tydligen ska bli fina nu på sommaren. Vi är lite tveksamma till det, men vi får se helt enkelt. Det blir kämpekul, eller vad man ska säga. Och där har vi Helle, ute och fotograferar. Och där var en ingång, så nu var det slut.